Vi skal inn til Russland, kjøre ned mot Finland, Helsinki, Tallinn, som er i Estland, Latvia, og kanskje tur til Litauen. Har du hørt om den store ulykken i Kirkenes? You are getting smaller and smaller, as far as I see. Tidigare så förklarar jag den där stora olyckan i Kirkenes. Och nu har vi den stora olyckan i Lovosero. Så vi hoppas många ungdomar kommer. Du ska ta nästa gång ju när många Vi har kommit hit för att få vara med i Frode TV. Vi har hört att det är en stor internationell kanal som sänds över direkt i alla möjliga länder. Ja. Чего? Подойди поближе, не бойся. Давай, давай. Иди сюда, смотри. Stoppet av det russiske trafikkpolitiet. Det blir jo spennende. Bra du ikke kjører.